33.15 eller 42.15 eller 42.23. Vad säger den? Vad kan Agnes ha köpt om summan blir? Vi ska titta på A. X är där med 10. Där är ett upptryck. Vet vi att X är äpple. Och vad säger det? Choklad. Bolle. Bollar. Ja, chokladboll. Så har vi äpple. Ett äpple och en chokladboll. Vad är det med C? Choklad. Nej. Jag tror inte det. Choklad. Nej. Boll. Jag vet inte om det är C eller med K. C-K. Ni får ursäkta mig om det blev fel. B. 2x. Då har vi. Vad heter den? Smörgås. C. 3x. Då har vi x adderat med 2x. Så blir det ett äpple. Och en smörgås. D. 20 adderat med 4x. Det finns två sätt. Det kan vara 10 adderat med x adderat med x. Därmed 2x. 2 gånger 10 menade jag. 2 gånger 10 är därmed 2x är därmed 2x. Det kan vara också så att han köpte två sådana stycken. Och det är också samma sak. Så om det händer så. Den här är två stycken chokladboll. Bollar. Och två stycken äpple. Och en styck smörgås. Smörgås i alla fall. Här är det två stycken choklad. Någonting som säger till mig att det ska vara seko. Chokladbollar. Och två stycken smörgås. Den här två här likadan. Så det är två stycken chokladbollar och två stycken smörgås. De är likadan. Ja. Jag tittade på choklad. Det är inget sinne. Men någonting säger att det skulle se, men det var bra att jag behöll utan sinne.